Hur ska jag göra då? Du ska ligga vid hästen. Ligga vid huvudet på hästen. Och så ska du se ut lite mer kär som en kamel. Okej. Okay. Kan du ta en bild? Jag blir alltså fotad av min dotter här, som också är fotograf. Ja. Men är du fotograf? Ja. Men är du en bättre fotograf än mig? Tycker du det? Ja, jag tycker nog att min dotter är en bättre fotograf. Och det känns bra, för då kan jag gå i pension.